Nu. Ja, god morgon på er gott folk. Vi är ute på våran morgonpromenad. Och detta är då solglimten. Egentligen så skulle det nästan få heta gråglimten. Och vi är här vid långbryggan i Rättvik. Och den är här. Och den är väl säkert en 200 meter lång. Det är fint idag. Och här uppe över så har vi då Lerdal. Med, om ni kan se där uppe så kan man ju se att det är Vida Blick som är där uppe. Som är byggt för 100 år sedan. Syns lite dåligt på den här bilden i alla fall. Ja, det är ju lite grådiset idag. Men man ser också att Siljan håller på att lägga sig lite grann mer och mer. Och här så har vi ju då någonting som vi kallar för Sjövillan som är nybyggt. Och det är ju många utav Rättvikboarna som går dit och äter sin lunch. Och där uppe har vi då järnvägen med järnvägsstationen. Och vi har väl ungefär en 4-5 grader kallt. Jag tror att det är bara 3. Ja. Så det, trots allt så är det ganska skönt, men det känns lite råkallt ändå. Ja, detta är då Nisse Palmqvist i Rättvik. Och ni ska ha en skön dag. Hej då! Hej då!